Yes, jag är tillbaka och denna gången är det en wager, 1 miljon wager. Och det är den största wagern jag har någonsin kört på FIFA. Och förhoppningsvis, om ni ser laget framför er, så tror inte jag det ska vara något problem att vinna denna matchen. Lite nervös är jag givetvis, det är 1 miljon jag spelar om. Och idag möter jag Jevanders. Vem är Jevanders? Ja, det tycker jag ni ska ta reda på. Och gå in och kolla länken där nere i beskrivningen. För jag kommer länka den där. Och jag tycker definitivt ni ska gå in och gilla alla hans videos. Och prenumerera på hans kanal. För han gör väldigt bra videos. Som jag. Så ja du. Vi går in och kör. Om 1 miljon nu. Så nu kör vi. Vi gör dem så här. Bara släng in mig i matchen så jag kan möta honom. Det står helt blickstill. Inte ett skit händer. Alltså för helvete. Så saftar vi. Och inte gjort skid. Oh shit. Han har också ett väldigt, väldigt bra lag. Som ni ser, Timothy och David Luiz. Men han har även Ronaldo och Zlatan i samma lag. Och det kan bli väldigt, väldigt farligt. Men jag har ett bättre lag, så nu kör vi, Ulle. Kom igen nu. Okej, det var inte ens i närheten att göra mål. Men ändå ett skott på mål. Oj, oj. Benzema är iväg. Benzema har vänsterfoten. Nästan. Kom igen. Ingen jävla bullshit-match nu. Men inlägget. Kristi! Cristiano 1-0! Och vi är nu... Jag vet inte vad, men vi leder i alla fall. Och det känns väldigt bra. Jävligt bra, jävligt fint inlägg. Och det är 1-0. Väldigt förvånad att det går så här bra nu. Men jag ska inte ta någonting för givet, för du vet ni vad som händer. Jävlar, detta känns för enkelt. Bra. Till Benzema. Nej, till Robben! Och vänsterfoten och det är 2-0. Två avslut på mål, 2-0. Och ja du Jevanders, jag vet inte vad det är som händer, men det ser inte så bra ut för dig just nu. Wow. Jäklar, detta var inte ens jag beredd på. Och det roliga är att jag är inte nervös längre. Och det är inte bra alls. Men 2-0. Åh, Lam, din jävla legend. Vad fan är det? Kolla som jag slaktar nu. Bra Ramos. Kom igen Robben. Alltså, vad fan är detta? Är det 3-0? Nästan. Ronaldo med nicken! Och ribban! Vad fan! Shit. Kom igen, Aurier. Helvete. Vad fan händer? Nu är det bullshit. Bra räddning. Han har kort zooma som mittback. Jag vet inte... Han kanske gillar honom. Inget bra val. När jag har Robben och sånt där. Men det är hans val. Robben. Fy satan vilken boll. Lite tåligt där. Nej. Nej. Han får straff. Jag tryckte på cirkel en gång. Alltså jag ska inte säga något egentligen. Jag vet ju att detta är. Det är som det. Förhoppningsvis tar vi reda straffen. Han gick vänster. Nej, det är en bra straff. What? Zlatan är helt vilse. 2-1, jag får inte släppa detta nu. Det är fult. Va? What? Nu börjar jag bli lite nervös faktiskt. Det var jag inte från början, men nu börjar jag bli det. Ej, straff! Är det straff? Jag har inte en aning. Det måste vara straff. Eller så är det frispark. Kolla detta målet nu. Ja men för helvete. Det är så jävla dåligt att jag inte satte den jävla frisparken. Alltså nu är det livsfarligt. Livsfarligt. Jag tar ut Benzema mot Inform DP. Förhoppningsvis lite mer tempo där framme. Så nu kör vi. Bra David Luiz. Bra DP. Till Cristiano som gör 3-1. Och nu känns det väldigt bra. Men som sagt, det finns fortfarande hopp att han kan göra mål. Och den där utbytningen. Eller inbytet av Memphis DP gav verkligen utdelning. För att han är riktigt, riktigt bra. Och det är DP. Till
Och det är straff. Det är solklar straff. Är du helt åt helvete? Alltså det där är ju helt jävla sinnessjuk. Det var nog fan tog med det värsta beslutet jag har sett i mitt liv på FIFA. Det skulle vara solklar straff. Kom igen. Oh, nästan. Hans målvakt var ute. Jag tänkte chippa, men jag trodde bara det skulle bli onödigt. Eftersom att jag hade väl antagligen misslyckats med det. Så. Eller inte. Eller kanske. Kroos. Oh, jävlar. Jag ska testa en liten variant här nu. Och sen skottet. Till Rå. Sådär ja. Där var vinsten min. Och ja. 3-1, ganska stabilt faktiskt. Definitivt roligt att möta honom eftersom att jag aldrig mött honom tidigare. Och ja, det gick bra denna gången. Vet inte om han vill ha double or nothing. Det är möjligt, inte vet jag. Och som ni ser så har vi statsen här. Han har väldigt mycket mer bollinnehav än vad jag har. Men som sagt, jag gjorde 3 mål och hade väldigt många fler skott på mål. Så jag är ganska välförtjänt ska jag väl säga. Och yes grabbar, som ni ser här så har han köpt mitt kort. Han har köpt Casemiro för 1 miljon coins. Så ja, jag får väl bara ta och tacka Evanders för en god match. Och det var väldigt roligt att möta dig. Förhoppningsvis så kommer vi köra några fler wagers i framtiden. Så för er som inte redan vet vem man är, gå in och prenumerera på hans kanal. Han gör väldigt roliga FIFA-videos. Så ja. Det är inte mycket mer att säga för mig. Ytterligare en vinst. Och är det någon där ute som tror att ni kan vinna över mig, så hör av er. Jag har även Twitter där ni kan kontakta mig om det är någonting. Så ja. Ha det bra. Glöm inte prenumerera och gilla. Hej då.